För kejsaren sätter vi igång dem. Our lights. Jag ska se. Ah, tydligen så har vi inte fått upp att en spelare har lämnat. Så, ah, ja. Fast vi fick aldrig en femte. All right guys, spot the guys you're chasing. Start try to team up on them. On the A-wing. On the A-wing. Kraft till vapnen. All right, tag the guys you're fighting. Tag the guys you're fighting. Oh jeez. jag flög för nära deras perimeter. Right, most of us are dead. That's not good. Tag the guys you're fighting so that the rest of us can double team them. Then we can focus the cruiser. Majoriteten av fienden är också döda, så jag undrar lite hur han analyserar sådär, vi har en X-vinge klockan 12. Where's the tags? Come on guys, come on guys. Ja, vi har förlorat första fasen, men det spelar egentligen ingen roll. Avingen, tänker jag. Ah, typiskt target lost. Vi behöver ta oss tillbaka till hangaren och reparera. Vi har full fart till motorerna, så... Ah, fan också. Ja, en X-wing är klockan 12. Kristina har inte tagit allt för mycket skit, så vi borde... I focus on the Corvette. Oh, fuck. Där har vi honom. Nedskjuten. Sådär, undan manöver och tar Y-vingarna. Take out the Corvette. Already on the Y-wings. Already on the Y-wings. Sådär. Fint en supportskepp. Ja, deras Y-vinge är redan förstörd. Bra. Då har vi X-vingen. Oh, helvete, för nära. Där har vi den. Så, nu börjar vi ta igen här.
Jag tror vi fick honom. Åh, oh, good kill. Avvinga. Nedkämpar. Försiktigt. Fan också. Det blev nedskjuten av fregatten. Nåväl. Fienden försvarar deras fregatter med full kraft. Hittills så gör vi rätt god skada på fiendens fregatter. Men vi behöver göra mer skada. Framförallt så behöver vi ha mer eldkraft på fiendens y-vingar. Fan också. Eller nej, inte fan också, för den där y-vingen blev nedskjuten. Ja, ah, det där var en y-vinge. Eller det var en AI, så den behövde vi... Oj, fan också! Helvete. Kom igen då, Vinge. Får se om du kan... Om du kan då. Ah, fan också. Alltså, det, jag fattar inte varför det här jävla spelet envisas med att plocka in en i 4-5 matcher. Det är som tidigare jävla Rainbow Six Siege. Liksom, om det är en rankad match, då tycker jag att det förbannade spelet får kolla så att det är liksom 5-5. För när jag gick med i spel, då var jag nummer 4. Det kom aldrig en femte. Ah, ja, vi måste försvara våra kryssare. Alltså, den där femte piloten spelar roll, det säger jag bara. Bara en kill assist, det där, vi borde fått mer än så för det. Fiendens support ship nedkämpat. Vi fick honom. Han kanske hade vittlen in i en sten, men vi fick honom likt förbannat. Där har vi en y-vinge. Att han är för långt bort. Vi har en a-vinge som är lite närmare dock. Den tycker jag vi skjuter på. Framförallt eftersom a-vingen är dum nog och inte vilja fokusera på mig. Vi har förlorat våra kryssare. Det är inte bra alltså. Faktum är att det är en mindre katastrof att förlora kryssarna i det här läget. Vi får hålla utkik. Så, vi får... Alltså just nu så känns det som att den där förbannade korvetten bara spawncampar oss. Som sagt, det här med att vi börjar med bara 4 och de har 5. Alltså, det påverkar. Det påverkar. Nästan... Och det stör mig som bara fan. Om ni inte har märkt det. Så, fick en kill assist. Trots att det där egentligen borde vara vår kill. Där har vi en y-vinge. Fick en kill assist på honom. Nu ska vi utföra ett motanfall mot fiendens... Frågan är bara om vi kan öppna
fronten tillräckligt mycket för det. Jag tror nog att vi kan det. Så, vi fick honom. Vi kan göra vårt för att skjuta på fregatterna i alla fall. Men vi behöver också införskaffa lite fart. Lite roligt att vi fick missile counter där, och, men ändå så blev vi nedskjutna. Men... Jaja, vi fortsätter. Vi möter i alla fall lite mer värdigt motstånd i alla fall, så allt, det finns fördelar. Vi har en y-vinge där, vi går in med hög fart. Vi kan kanske få ner en av kryssarna den här vändan. Vi har en av kryssarna in i den redan nedkämpat. Sådär. Alltså det, jag kan inte kontra fienden och eskortera våra TIE-bombare samtidigt. Titan Squadron, I am inbound. Use it well. Då, nedskjuten. Då går vi in mot fiendens y-vinge. Alltså så länge som vi täcker upp försvaret av vår Star Destroyer så kan vi orsaka fienden hiskliga förluster. Och det får räcka i nuläget. Där har vi en A-vinge. Vi hoppar in i hangaren och reparerar. Strategic superiority has arrived. Our shields are once again operational. All ships. Packets on the. Där fick han. Support is on the way. Oops, helvete. Vi har visserligen bara en fientlig fregatt kvar, men det kommer ändå bli jäkligt knepigt. Inbound, shall we? Vi ökar farten. Rebel fighter on me. Oops, helsike. Här fick han.
lät bara som det kom ett meddelande via Steam, men det kanske var via vår kära hotmikade kille. Där har vi en... Där fick vi honom. Nu verkar det som att de är så desperata att de kraschar in i stjärnjagen. Ah, ja. Där har vi fiende supportskepp. Såg inte ens i vingen, vilket är aningen pinsamt. I am an advantage. Ja men jippi. Det där var verkligen att bli spawnkampad. Vi hoppar helt enkelt in, reparerar skeppet och hoppar ut igen. Där har vi en Y-vinge. På andra sidan stjärnjagaren. Någon fick inte memot om att han ska sticka hem. Så där, då är han död. Bra. Han är också död. Väldigt, väldigt död. Okej, då har vi en X-vinge på oss som också borde vara död. Escort three of them, clear escort to red. Escort three of them, clear to red. Där har vi deras supportskepp. Fick honom. Ja, vi fick fyra personer i deras lag. Good kill, innan. Good kill. Vi fick fyra stycken. Fuck this bad boy up, let's do it boys. Helvete vad han är irriterande. Men vet du vad, om vi vinner det här så förlåter jag honom för det. Sen att jag inte tror att vi vinner det här, det är en annan sak. Men om vi skulle göra det mot all förmodan så snackar vi om att det skulle vara en comeback utan dess like. Men nu har jag ju jinxat det så. Så, nu är han död, vilket är fördelaktigt för oss. Där har vi den förbannade avingen som jag hoppas börjar bli trött på livet. Därför att vi tänker hjälpa honom att... I'm going straight in. Fan, jag fick... Jag fick targeting lost på honom. Så. Fan, vi har blivit traktorbeamade. Vi kommer behöva försvara vår stjärnjagare nu, men det kan vi förhoppningsvis göra. De har slagit ut vårt power system, men vi har tydligen slagit ut deras targeting. MC-75 har dessutom mindre hull integrity. Men de behöver göra mindre för att skada vår stjärnjagare nu. Jag fick honom i första sekunderna av striden dessutom.
Power to weapons, focus on the power Y-wings. Power to weapons, focus on the Y-wings. Undan manöver. Alltså, i det här läget så behöver vi egentligen inte förstöra så många som möjligt. Det blir lättare för oss att göra det eftersom vi... Oh shit. Eftersom fienden behöver pusha på att anfalla vårt skepp. Fan också, varför fokuserar vi på båda? Good kill, good kill. Vi behöver nog... Vad har vi i vingarna? Där. Vi fick honom. Där har vi ett supportskepp på vägen. Prepare to attack. Vi kan möjligtvis plocka det här, men då behöver vi vara jävligt duktiga på attack nu. Alltså, sinnessjukt duktiga. Där, vi fick... Så, det finns ett supportskepp behöver vi. Fan också. Helvete. Vi har återställt sköldarna på vår Star Destroyer i alla fall. Men det här kommer bli tight. Vad som är lite mer störande är att det, för mig är det uppenbart att vi hade klarat oss mycket bättre om vi hade haft en fjärde Starfighter i striden. Ah, fuck. Things change. We can't keep this up much longer. This will help. All impaired. Som sagt, behöver man pusha så är det svårare, men i det här fallet så var de till och med två mot en. Och jag såg aldrig att den andra killen sköt mot mig också. Problemet är att nu måste vi försvara en stjärnjagare som har förlorat två system, och det kommer bli problematiskt. How you on 27 kills, man? Oh my god. Lunt. You're insane. You're insane. I grew up with these kinds of games. Are you on a hot ass? Of course. Ah, yeah. Vi kommer inte kunna vinna det här. Vi har bara targeting kvar av subsystemen. Och vi behöver verkligen... Oh, there we go. Fuck yeah. Om våra polare just nu fick korvetten, så är det stort. Nej. Nice try. Ah, damn. Bad luck. Det är sånt som händer. Så enkelt är det bara. Vi får helt enkelt bara acceptera. Ja, vi blev top defender. I'll play with you again, Lund. I swear I'm better. I'm just a little drunk. Don't worry about it. By the way, you are on. What's it called? Hot mic. Oh, true. There you go. No problem. Snack. Nu får jag i och för sig inte se vad resten av dem hette, men god damn it. Och ja, vi var avsevärt bättre än delar av vårt lag. Jag tror jag spelar en fleet till. Så får vi se om vi kan... Alltså,
Star Wars Squadrons lider verkligen av det här en match till syndromet. Japp, vi kan ready up. Okej, det är bara fyra här, men tydligen så är det 10 personer som ska klicka ready. Vi kan väl köra en avving här också, så nu har vi ett fulltaligt lag. Edit loadout, reflect hull, standard engine. Allting ser bra ut, så vi kör på det. Edit loadout, rapid fire. Ja då, fire is extremely quickly. Ja, det är precis, allt är precis som vi vill ha det. Men den här gången flyger vi för rebellerna. Och vi helt enkelt bara väntar på att alla anser sig klara också. Men som sagt, det finns en viss fördel i att alla just nu i alla fall är med i matchen. Så... Good luck, man. Well, somebody just left, so hopefully we'll get a replacement. So my strategy normally is I go X-Wing for the first portion of it, and then when we have to go fuck them up, I go to a bomber. Sure thing. I do best in space superiority role, so I'll be going A-Wing all the way through. I'll distract them during the attack and score up the kills on defense. That's all I asked for, baby. How you liking the game so far? Because I'm loving it. It has this distinct of just one more fucking fleet battle thing going on. Okej, så alla inte är klara. Vi är bara fyra återigen. Vi får se om det påverkar MMR den här gången eller om vi... Player left, match abandoned, match not scored. Okej, bra. Ha, vi börjar med tre avingar. I'm ready. This is Vanguard 1, by the way. Ja, men trevligt. Så vi är, vadå, 3-5 nu, eller? Jag tänker hålla mig undan lite och invänta. Där har vi en TIE-bombare som försöker göra precis det jag gör. Vi ska se om vi inte kan avsluta honom. Det kunde vi.
You know, I don't think that was the son of Batman. I don't think so either. Switching to a bomber. Copy all. Enemies locked onto me. Oops, helvete. Lite för mycket kollisioner där, va? Fördelen är att fiendens TIE Interceptor lär förhoppningsvis... Han är en idiot om han fortsätter följa efter mig nu. Så, kan vi ta honom nu? Där hade vi honom, ja. Ha! Där fick han! Vi vände den fighten. Ja, där har vi Son of Batman igen. Oh, det var nära. Där hade vi honom. Idiot! Glömde han bara bort att jag var där? Så. Vi fick en kill assist på honom. En thai-bombare, vår klockan ett. Nedkämpar. Du. Wow, helvete. För nära. Nedkämpad. Ah, helvete. Nåväl. Det var en bra första del av fighten i alla fall. Kan jag kolla på... Jo, de är fyra, vi tre. Så vi kämpar fortfarande ur underlägen. Men det står här, MMR will not be scored, it is safe to leave. Inte för att jag tänker göra det. Jag tänker slåss till slutet. Full fart. Dessutom, vi ligger fortfarande på attackfasen, vilket det säger en hel del. Där har vi Son of Batman som vi ska nedkämpa. För att han är en lögnare. Han är inte alls Son of Batman. Så. Jag uppfattar att vi sticker tillbaka. Kraft till motorerna. Ah, helvete. Vi fick honom, men till priset av att vi blev nedskjutna, och det är egentligen inte ett pris värt, och I'm not too upset with what we're doing with only three pilots. It's always a victory if you make them mad as hell when they think they're gonna win easily. Vanguard squadron, I'm on the way. So let's make them work for it. Got you covered, Bunder. You're all set, Vanguard 3. Var har vi nästa jävel då? Åt det hållet. Uff, helvete. För nära en krock. Och för nära en krock till. Där har vi dem. Kill assist på honom. Och så nästa thai-bombare. Där fick den jäveln. Där har vi den dåliga TIE Interceptor-piloten igen. Jag säger det för att han är uppenbarligen inte en bra sådan. Pilot nedskjuten. Snyggt.
Vore inte förresten väldigt roligt om vi faktiskt vann den här och bara insåg att nej, vi får ändå inga poäng för det. Jag förstår att det liksom måste vara... Där har vi en thai-bombare. Han ska dö. Fick honom. Jag tror vi fick Raiden. Ja, det gjorde vi. Bra jobbat där. Snyggt. Då går vi på motanfall mot fiendens kryssare. Alright, I'm going after C. Son of Batman is in the vicinity. I'm on him. He's gone. Den andra bombaren ska vi också ta död på. God damn it. TIE Interceptor. One TIE Interceptor less. Säga vad man vill, men jag räcker i alla fall upp kills. Vi ligger på 9 stycken här nu jämfört med alla andra i den här matchen. Jag blir mer nedskjuten av de förbannade kryssarna än någonting annat. Min AI-pilot vet exakt what's up. Moving in to support the attack on Delta. Jag var lite orolig att han skulle försöka... Snyggt. You're clear. Wait, son of Batman also in the vicinity. I got him. Den där lätta kryssarna så kommer... Fan också. I have to get this one on the next round. I think we'll get it though. Vad har vi thai-jäveln då? Så. Där. Missil undvig. Okej, vi försöker ta oss tillbaka. Vi försöker ta oss tillbaka till hangaren. Nej, det gick inte. Men vi distraherade fienden jäkligt mycket. Två av deras försvarande skepp återgick till att... Okej, dags att ta hand om lite thai-bomb-plan. Där har vi dansken. Där fick han, så han teg. Låt mig gissa, det var en missil, eller hur?
Ja, det var det. Vi kan fortfarande ta igen det här. Alltså vi har faktiskt vi har fördelar. Jag skulle egentligen ha kraft till vapnen där, men det verkar inte, det verkar som att det blir kraft till sköldarna istället. Dessvärre så kan det ha kostat oss rätt mycket eftersom... Så. Han är död. Så länge vi kan hålla sköldarna någorlunda intakta på vårt flaggskepp så är det allt väl. Där fick han, så han teg. Vi behöver fortsätta skjuta ner TIE-bombarna till att de inte kan orsaka skada på vårt skepp. Jag tror vi har slut på robotar. Här kommer en till. Den ska få på fan. Han kommer dö. Så, då fick han. Son of Batman försöker just nu retirera för att anfalla oss på vägen tillbaka. Vi lyckades krossa deras kryssare i alla fall. Vi ökar farten. Vi har faktiskt robotar kvar, men just nu så behöver vi hitta... Åh, helvete. Det blir verkligen att slåss i underläge det här. Frågan är hur mycket jävla skada vi faktiskt kan göra på den förbannade stjärnjagaren i den... Vi ökar farten. Full fart. Jag ska se om det är någon som lockas till min polare där nere. För i sådana fall så... Ska vi ligga lite... Där har vi en... fan också, vi... Det här anfallet kommer att gå till skogen. Hej dansk! Detta är din varning, sluta vara dansk! Där har vi Son of Batman som vi ska skjuta ner innan han... Helvete! Når vårt skepp. Alltså, jag vet inte riktigt vad som hände där. Jag måste krascha in i en stenvägg efter en annan. Men i alla fall, vi har tunnat ut fiendens linje tillräckligt mycket så att de inte riktigt har någonting mer att skicka oss förutom den där nummer 5. Så.
Vi fick honom, men bara en kill assist. Det får duga. Bra att veta att mina polare gör ett bra jobb. Där har vi Son of Batman som vi ska skjuta på. Han är nedskjuten. Fan också, TIE-bombade. Ingen jävla rast får vi här. Så, vi får nu anfalla stjärnjagaren. Och han verkar inte ha riktigt fått memot, vilket var fördelaktigt för oss. Men vi måste ändå försöka skydda vår korvett där. Se till att fienden inte... Son of Batman måste verkligen vara sur på mig vid det här laget. Sådär. Fan också, stjärnjagaren sköt ner mig. Vi ska pusha det här så långt vi kan. Vi ska se till att... Och se hur CSGO... Oj, 20 kills jämfört med... Alltså, vi ligger verkligen rätt högt i... Score-tallyn här. Det känns bra i alla fall. Ah, han flög för nära vårt skepp, så... Och den där jäveln... Den här jäveln verkar vara för fokuserad på att lägga minor, så. Ah, jag fick honom inte, god damn it. Bortslösad spawn från min sida, jag borde ha skött mig mycket bättre. Fienden har fått en Raider-klass-korvett och påbörjat sitt motanfall. De andra två flyger Y-vingar och verkar lämna Space Superiority helt till mig. Vilket jag inte annat kan... Annat som känner mig lite smickrad över. Men det innebär antagligen också att en stor del av fiendens... fan också. Det där var bara slarvfel. Jag börjar bli trött och få ont i handen. Så jag misstänker att... jag gör mer slarvfel än vad jag normalt sett brukar. Vår targeting är nere. Och det är jämfört med nästan inga system nere på stjärnjagaren. Så just nu får vi... Sådär, då ska vi ta nästa jävla TIE-bombare. Där har vi en TIE-interceptor. Inte för att det var... Och där har vi Son of Batman. Sådär, ja. Helvete, fler TIE-bombare på vägen. Vi har förlorat targeting dessutom. Vi fick honom. Oklart vart fienden tog vägen, har jag. Men vi är på attack nu i alla fall. Får vi se om vi kan göra någonting åt det. Där har vi en fientlig TIE-bombare. Den måste vi nedkämpa.
Där fick du. Kom igen, ge mig bara lilla. Ah, min robot kom aldrig iväg, verkar som. Alltså, kolliderade jag med den där tajen eller vad hände egentligen? Ah, ja, vi verkar ha tunnat ut fienden rätt rejält, så om vi bara kan få en liten större öppning och vi kommer inte vinna det här. Och det är okej. Vi fick deras TIE bomber igen i alla fall, så vi har skött vår roll under Space Superiority-rollen, men vi kommer nog inte att vinna den här matchen. Well, I'm here, I guess. Ja, fan också, var har vi? Där har vi dig. Någon får fira om de vill. Jag är nöjd med min prestation. Och som sagt, MMR kommer inte sparas eftersom en pilot då blev disconnected eller hoppade ut. Så vi fick mest damage dealt till andra piloter. Och tittar vi på scoreboard, vi kan ju vänta tills level up, trevligt. Tittar vi på scoreboard så fick vi 29 kills jämfört med vad alla andra fick. Så tror fan att jag är nöjd.